Lufthansa från München till Stockholm Arlanda. Tack för landning till Stockholm Arlanda och sen är det 26 augusti. Flygvärdarna går omkring och kollar att man inte har någon bagage. Jag råkar sitta vid en av de tunnelutgångarna vid vingen så man får inte ha någon bagage när vi fötterna. Tydligt nog har vi inte behövt använda den här gången. Och flygplanen som en Airbus 200 ligger över, ja vad kan det vara, känns landningsljusen, det måste över Stockholm här nu. Vi har flygt till vissa utredningar. Det är alltså Gagarin som är på väg hem till Stockholm från Jugoslavien. Från Belgrad, så flyger från Belgrad till München, den landar där. Det tog 45 minuter bytet till det här flygplanet som jag sitter i nu. Nu kan du landa alltså i Stockholm Arlanda. Då kan det strax 21.30. Vi gör sig på beviken. Nu gör den
damer och herrar, nu är det på väg ner. Landning på Arlanda flygplats i Stockholm. Onsdag den 16 augusti år 2006. Klockan 3:06. Meine Damen und Herren, bitte bleiben Sie noch so lange angeschaltet, bis das Flugzeug seine endgültige Parkus-Tömmerreichschaft und die Einschaltzeichen über ihn ausgeschaltet worden sind. Kapitän Rauch und die Crew möchten sich jetzt hier von Ihnen verabschieden. Wir bedanken uns, dass Sie Lufthansa SAS gewählt haben für diesen Flug und hoffen Sie recht bald wieder bei uns an Bord begrüßen zu dürfen. Wir wünschen Ihnen allen jetzt noch einen schönen Abend und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelt fastened until you've reached our final parking position and the seatbelt sign above your head has been switched off. Captain Rauch and the crew would like to say goodbye to you here. Thank you for having chosen Lufthansa Starlines for this flight, and we do hope to welcome you soon again. We wish you all a very pleasant evening. Auf Wiedersehen and bye-bye. Ja, mina damer och herrar, då avslutar vi inspelningen. Landningen gick ju bra och vi kom fram livslevande. På Stockholm Arlanda från München. Onsdagen den 16 augusti år 2006. Gagarin som pratar här. Klart slut.